Det svaret jag har fått av Håkan, det är att han kollar på en ny bil till mig. Han kollar på en ny bil. Det svaret jag har fått. Och att han behövde ha lite tid. Det är det svaret jag har fått. Så det lät inte omöjligt. Ja, det hade varit kul med en ny bil helt enkelt. Och det hade ju underlättat min vardag väldigt mycket. Nu är vi ju här i Enskede då. Och förr i tiden så körde man någonting som kallas kombinerat system. Ett kombinerat system innebär att man både har dag- och spillvatten i samma ledning. Och eftersom att det här huset är 100 år gammalt så gör man likadant. Så man gräver ju inte ner någon stenkista eller så liknande. Utan det som har blivit fel i den här byggnationen är det att man har ju bytt på inkommande vatten och utgående avlopp. Men bara fram till brunnen. Det man skulle ha gjort är att man skulle ha bytt brunnen, bytt spillvattnet hela vägen in. Så att man fortfarande har dagvattenbrunn för dagvatten och spillvattenledning för spillvatten. Och då är det så att då har du ju en botten som sanden ska läggas i. Och så har du som en svanhals, säger jag. Och då är det ju syftet att när vattnet kommer så trycks ju vattnet upp och sen ska det gå ut. Men i det här fallet så har man ju kopplat på spillvattnet. Och då kommer det ju toalettpapper, skit och diverse olika saker. Och så fastnar den här svanhalsen och det slår ju stopp. Då håller ju William här på och frilägger röret här nere. Det vi ska fokusera på, det är vatten och avlopp. Det är väl lite knöligt för att det är ju sprängt här emot. Ja, urschakt där bara för rören. Så det är ju sprängt, så det är svårt att gräva. Man får handgräva den sista biten. Att, ja, berget går emot rören. Ja, det är lite kladdigt eftersom att det är trasigt innan. Så allt vatten spolar ju bara ut där bredvid. För just nu går spillvattnet in i brunnen. Så då ska vi försöka få det på sidan istället så att den inte blandas. Gå in här, ska vi se. Nu är vi alltså inne i fastigheten. Men det vi kan utläsa av det här är att man har gjort ett visst typ av byte. Här man ser att det är schaktat här, man har bytt golvbrunnar. Man har bytt stammar uppåt. Någon firma. Här är en golvbrunn till. Ser man fortfarande att det är schaktat här, man tillfaller efter här. Så ser man att man har varit här och bilat. Och det finns ingen renslucka på utgående heller. Alltså ett rensrör som man kan gå in och spola i dem, eller filma. Så det kommer jag också sätta dit. Jag ser även att de har bytt inkommande vatten. Man byter vattenledningen, men man byter inte ventilerna vid vattenmätaren. Och det kan jag tycka är lite dumt. Man kan ju sätta upp nya ventiler åtminstone så att ja, man kan stänga av vattnet klokt liksom. Där har du en ventil och där har du en ventil till. Hör och efter mätaren. De här skulle jag vilja att man hade bytt när man ändå bytte den ledningen. Och det är det vi kommer att göra också. Att vi sätter dit upp nya fräscha ventiler. Här i golvet kommer vi då bila fram den här avloppsledningen. Lägga den så att den går ut på andra sidan av brunnen. Eftersom att det är sprängt, ett sprängt schakt där. Så måste jag få hålla allting som det är. Men att jag kan flytta på avloppet så kan jag dra det på sidan av den här dagvattenbrunnen. Så här ska vi då bila upp golvet och lägga en ny ledning. Om man inte åtgärdar det här. Den här ledningen som paj så kommer man få problem med återkommande stopp och stopp och stopp och stopp. Man kommer ha klippkoppla spolbilen helt enkelt. Jocke. Ja, nu pratar Jocke med kunden. Vi ska bila upp i källaren imorgon. Det är lite halvstökigt där inne. Så han ska visa på att han ska städa undan lite och liksom. Det är lilla jag som får bila. Så det är skitbra att det blir lite städat, slipper jag göra det. Nu börjar vi närma oss ett avslut på arbetsdagen. Jag ska ju ha ett avstängningsmöte med kunderna bara. Lämna av en liten status. Så får Patrik och William fortsätta gräva här. Så gör vi en fortsättning på det här imorgon. Men så här lägger vi till idag. Ja, på frilägg runt rören här. Det är svårt att komma åt med en grävmaskin. Det blir lite handgrävning. Så det är det jag gör så jag ser vad. Sanden måste ju bort i alla fall här. Lätt att få tag i om man ska kapa rören om det är rent. Det börjar vårt samarbete på allvar. Det är ingen lek. Jocke kom ju sen någon gång mitt på dagen. Och då ska jag bygga upp en brunn av detaljerna har där. Det finns väl inte det bygge. Det är han gjorde. Gå framåt. Nu har jag hittat avloppsröret. Det ligger här någonstans, känner jag det. Där vi vill koppla på det nya. Så då är planen att vi kapar av den här. Så slår vi sönder gjutjärnsdelen där ute. Och så kör vi det nya där istället. Och här ser man lite, där går det nya avloppet då, det som går in i dagbrunnen som vi inte vill ha där. Så vi får göra en ässning här med två röjar hit, det kan vara att jag får bila upp lite mer men det blir nog bra där. Nej men då försöker vi få upp det här då. Nu har vi frilagt den här brunnen, tagit bort alla rör så att nu ska vi se om
han följer med oss upp helt enkelt. Jag kan inte lyfta högre maskin så får vi ett omtag nu med stroppen och allting. Jag vill bara säkert lyfta, jag ska lyfta upp den här när man är stucken i backen. Det luktar godis här. Nu luktar det inte gott här, men... Nu ska vi bara få ur det här, det gamla avloppsröret som inte är i bruk just nu. Och det, vi har kapat det inne i källaren. Så nu drar jag medans Patrik pushar på det där inifrån, ska vi se om vi får ut det. William, är du med? Så lätt gick det. Nu gräver vi ur gropen lite här så att vi kan, så vi har lite att jobba med liksom. Nu ligger leran halvvägs upp av alla avloppsrör. Så det som händer nu är att vi ska ta bort de gamla rörerna, installera de nya rörerna. Det regnar, det är kallt och det här är väl en av de lite mindre roliga jobben, om jag får uttrycka mig så. Men sen ska vi ner med nya grejer och kopplar som det ska vara. Vi ska ner med en ny dagvattenbrunn här. Vi ska in med ett nytt avloppsrör här för att få ett fungerande avlopp till jul. Det är därför jag jagar på det här lite grann, för att det minsta man kan begära, det vill ha ett fungerande avlopp till julafton. Nu ska du rycka ut det! Är det håll? Jag förstår, William, jag förstår. Tryck på, va? Kom igen! You can do it! Fy fan så bra! Tryck på, va? Åh, oh, fy fan, vad regnigt snö! Snart kommer tomten! Det här var kring stavlåsrör jag dratt, alltså. Nej, det var det aktiva spillvattnetröret som går där. Så nu ska vi kruxa ut hur vi ska gå med det nya vi ska lägga nu, alltså. Så nu är allt ur, så nu börjar vi väl med påbyggningen, antar jag. Det kanske blir en viktig jul i alla fall. Ja, oh, fy fan. Nu drar jag härifrån. Nu vet jag inte vad jag länge. Nej, visst tänkte att det var något. Fick du ut röret? Ja, jag fick ut det. Det är lite knöligt att få fram röret här eftersom att det är berg. Det ligger ju som det ligger, för de har ju säkert inte kunnat gjort på något annat sätt innan på grund av berget. Så att man får jobba sig runt och lösa helt enkelt. Nu ska vi koppla upp rör. Kom på den, det blir skitröret! Vänta, stopp! Tack. Vi har på dammsugor i vatten i hålet här, men det verkar som det varit fullt med lite annat än vatten i dammsugaren. Eller jag tänt flera skit. Det grundvatten fan lägger sig på samma nivå som tidigare. Så det är grundvatten som håller på att jävla sig. Nu ska vi lägga på lite material här. Då ska vi sätta ner brunnen på sidan här, så jag får ner det lite grann. Det är grundvattnet här som trycker upp. Så vi måste sätta ner den här brunnen med lite känsla nu. Skotta i så mycket mer heller om vi ska få i avloppet. Nej, det är just det. Nu ska vi koppla upp avloppet först då, spillvattenledningen. Då ska William gå in och köra där inne lite grann. Nu ska vi sätta ihop så att de kan spola igen. Börja med det, så tar vi dagvattnet sen efter. Fall om någon behöver gå på toa. Kommer vi sådär snett? Ja. Ja, då hör ni. Nu avlopp ihop. Nu har vi ett fungerande avlopp. Det jag har gjort nu är att jag har suttit ihop deras avlopp. Så att det nu mer är som det ska vara. Att det går för sig själv och inte ner i någon dagvattenbrunn. Utan nu går det som det ska. Jag vill ta lite 08 stenmjöl. Och som skyddsfyllning runt rören. Så det är inte när det kommer några stora vassa stenar och förstör rören med tiden. Jocke, kameran är i Viljans bil. Tack, kampen. Så jag, det är bara att ni ringer för att ni behöver min assistans med den sen. Ja, men grymt. Tack för att du kom in med. Ja, vi har lite extra händer här nu idag. Sara från Snickers här. Hon känner på sina produkter och får praktisera lite med oss. Skitbra att de själva känner hur grejerna funkar i verkligheten. Och så får vi hjälp också. Jag har bara varit här och lämnat kameran till Jocke så att de kan filma in i huset. Så jag ska vidare tillbaka mot kontoret. Och behöver de ha hjälp så kommer jag tillbaka. Men jag tror att... William, Jocke och Sara fixar det här. Och Sara ska hjälpa mig att koppla ihop den här dagvattenbrunnen här. Och sen så ska vi återställa utsidan. Det vill säga fylla upp det här schacket. Så, och sen fortsätter du. Hela vägen in. Oh, perfekt, där kom den ner. Det röret ska leda in i den brunnen. Ah, okej, okay. Det röret ska leda in i den brunnen. Stämmer. Så här, vi ligger bra till. Vi ska ju som sagt slutföra utsidan så vi kan få igen det här schacket.
Sara hoppar in och hjälper mig lite grann här. Och då kommer vi borra in våra egna anslutningar i det här stigaröret. Så vi gör en egen dagvattenbrunn helt enkelt. Nu börjar vi med dagvattnet. Så nu ska det in här i brunnen och sen så ska vi sätta som ett vattenlås så det kommer ut från avloppet, inte kommer in i brunnen och sen upp här och lukta illa. Jag sätter Glidex så vi får in röret. Och sen så. Nu ska vi bara göra den andra anslutningen, så ska ni ta avloppet här. Nu ska vi kolla av fallen så de är okej. Sen ska vi rikta upp allting. Och så ska vi börja fylla. Så sitter den nu. Inte fan vet jag. Det Sara har gjort här, det är att hon har ju borrat sig in i dagvattenbrunnen då, så vi har en anslutning då, så har vi inloppet så har vi utloppet. Och det är utloppet vi ska koppla ihop till servisen, så att säga. För det här som vi håller på med, det är ett kombinerat system, det vill säga du har spill och dagvatten. Nu när man bygger så vill man separera de två, men när det är så här pass gammalt så kör man på det som är tidigare, det är ett kombinerat system. Så det vi ska göra kort och gott är att det röret ska ihop med det röret där. Sluta! Du sitter inte i korpor. Vad fan? Busken kom inte. Gick du bra med dig? Ja, jag var jävla chockad. Ja, det är lugnt. Så det händer ibland. Busken höll inte, ja, den höll inte emot. Jag for ner i hålet. Gick åt helvete. Eller åt helvete. Alltså, gick jag trodde då. Du skämtade och sen helt plötsligt så kom du. Och jag bara, nej, jag... helvete! Som ni ser där så håller vi på och packar under rörerna och så, för fallet på avloppet är väldigt viktigt. Och om fallet på avloppet går åt fel håll, då rinner inte vattnet dit vi vill ha det. Så därför kör vi noga nu när vi gör den här grejen, packar under, så mäter vi av och kollar att fallet är okej. Okay. Annars kan det bli någon vridning och då blir det ju fel. Ja, som sagt, vi börjar återställa nu då. Så har vi hjälpt till att köta på här. Det går jättebra. Inga problem. Sätter dit alla beteckningar. Packar dit brunnen där den ska vara. Det finns hopp. Det är bra. Vi gör nu det att vi gör en rörinspektion av avloppsröret inne i fastigheten. Och det jag lätt kan se här det är att vi har ju bakfall i ledningen. Vi har ju lite fall här, men om vi backar bakåt så märker vi att det fastnar ju diverse olika saker. Så nu har vi vatten i ledningen. Det tyder på att ledningen den är böjd åt fel håll. Vilket stoppar upp papper och diverse olika saker. Då ser jag att hela avloppet står i vatten i stort sett. Så hela ledningen ligger i bakfall. Ja, det här upptäcker vi nu när vi filmar med vår inspektionskamera här. Vilket vi befarade igår. Att vi kommer nog troligtvis behöva bila upp hela den här bottenplattan en gång till för att göra om det. Ett jobb som redan är utfört av en annan rörfirma. Om det är bakfall så fastnar det och sen fortsätter det att komma papper som trycker på och så blir det stopp. Så därför är det viktigt att man alltid har fall så vattnet försvinner ur huset, liksom inte stannar kvar som här i halva röret nästan som är fyllt med vatten. Då har jag en status i alla fall. Då vet jag vad jag har att jobba med. Det är jag tacksam för. Vi har lite grann kvar att göra. Vi ska koppla på lite stuprännor. Vi ska kapa ner den här så vi får ner beteckningen där. Nu ska vi börja fylla lite mer. Så vi har en lite grann kvar. Så vi fortsätter. Då kör vi! Helt plötsligt så har alla på Svanströms lämnat mig här. Den där spolbrunnen, går den att reglera på något sätt? När jag drar det. Ja men titta för fan, hon bara fixar grejen. Nu börjar vi närma oss ett avslut på det här arbetet. Vi har lagt ner rör, vi har fyllt upp den här gropen, vi har klämt av. Jag har fått hjälp av William och fått hjälp av Sara, jättetacksam för det. Det vi gör nu är att vi städar upp och så är vi klara. Tack så mycket. Ja men tack själva. Tack.